presskonferens efter Elfsborg Kalmar. En genomgång av matchen här, Henrik. Ja, jag pratade precis med Jimmy på vägen ut. Och jag tycker Elfsborg startar matchen starkt. Jag tycker de stressar oss, de har en del bollar inne bakom oss och några fasta situationer. Första målet förändrar matchbilden. Och jag tycker efter vi gör 1-0 och vi har ju en del kontringsläge därefter och vi gör snabbt också 2-3. Och så kontrollerar vi ju matchen på ett, tycker jag, väldigt starkt sätt mot serieledarna i Sverige på bortaplan. Vår pressstrategi för matchen tycker jag fungerat bra och hjälper oss. Och också de gångerna hvor vi försöker att lösa deras höga press, hvor vi vet dem är väldigt starka. Tycker vi lyckas de flesta gånger. Jag skapar dilemmaer för dem i pressen och löser situationerna. Så är det klart att Elfsborg kommer ju att trycka oss tillbaka i perioder i andra halvlek, för de ska forcera och få en del bollar, men där måste jag ge stor kredit till den fyrbacklinje vi spelar med idag, som har fin kontroll i långt de flesta situationer, och vår målvakt Ricardo Friedrich står en väldigt, väldigt stark match också. Matchen igenom kommunicerar och skjuter ytan bakom backlinjen på ett väldigt, väldigt fint sätt. Så man pratar väl inte om perfekta prestationer någonsin, men det var i alla fall en topp prestation för vår sida. Det visste vi också, vi skulle ha för att få poäng med härifrån. Så jag är naturligtvis väldigt, väldigt nöjd. Jag instämmer mycket med det som sa det så här, att jag tycker Kalmar gör en väldigt fin match. Jag tycker vi kom ut bra i första 10 kanske. Sen när de gör 1-0 så sticker matchen iväg i våra händer lite, och vi försöker någonstans bli lite, kanske jag vet inte, stressade, fel ord kanske, men någonstans Kalmar gör det bra, de är tydliga det de gör, de har bra kvaliteter idag och tar vara på de chanserna de skapar. Sen när vi försöker så tycker jag Kalmar skyddar sin box väldigt bra, det är en hel del blockar, en hel del dueller de vinner i runt boxen idag, så att de förtjänar segern. Det är bara för oss att försöka lägga den här matchen bakom oss, gratulera Kalmar till poängen och någonstans blicka mot nästa match, att inte fastnar när det är tufft givetvis, det är mycket folk här idag, det är mycket förväntningar, förhoppningar för publiken, det är fantastiskt också efter matchen, man får säga, som man förlorar med 3-0 på en blad, att klacken står kvar och våra supportrar står kvar och att ge oss energin för nästa match, att vi någonstans tar med oss den energin in i nästa match och inte man gräver för stort hål. Det är en fotbollsmatch förlorat mot ett bättre lag för dagen och vi måste lära oss från det och blicka framåt mot nästa match. Tack så mycket. Frågor? Jimmy, hur ser du på era forceringsförsök i andra halvlek? Vi försöker i början av andra, sen tycker jag väl att det är inte lätt mentalt att komma ut. Man försöker få något mål kanske i början av andra halvlek, sen kommer inte det. Och sen när vi sen blir lite spretiga en och en, och då spelar Kalmar bort oss. Det är inte enkelt det de gör, men de gör väldigt skickligt. Då någonstans så tar de också udden i vår forceringsfas och vi hamnar lite utspritt, och så kan Kalmar kontrollera matchen egentligen hela vägen in i mål sista 20 minuter eller någonting sånt, tror jag. Så att någonstans vi försökte någonstans hålla uppe. Vi kände ju att supportarna där stöttas hela vägen. Vi ville någonstans ge den tillbaka även om man visste att det är 3-0 i halvlek redan. Så att bra gick det inte, och det är bara någonstans att lägga det åt sidan nu och inte ta med och hålla på och älta det för länge. Men då kan vi göra det. Hur tänkte du kring 4 byten i paus? Men det är också att energierna som kan sippra ut när man hamnar så pass 3-0, att någonstans måste få in andra energier kanske, som vill in och spela och ta tillvara på den här tiden, att de andra, just de som utbyta, att det var deras fel, har ingenting med det att göra överhuvudtaget. Och någonstans så vill vi bara förändra, så kan få ett annat flöde i matchen som gör att vi kan orka med. Och jag känner att vi måste göra den bästa halvlek kanske på många, många år för att vända den här matchen, med 3-0 så. Men idag gick det inte. Fler frågor? Vad tänker du kring 2 raka förluster i tabelläget? Vad behöver ni göra för att bryta den trenden? Nej, men det finns alltid så här. Vi har haft en period nu där kanske inte, jag tycker Norrköping är bra här ute, vi vinner den matchen. Jag tycker Värnamo är en väldigt bra period. Det är en svår bortamatch. Det är en ganska tight match, men
Vi gjorde ett försök med Ligunda med 1-0, men mindre. Men jag tycker Värnamo också förtjänar lite sen segern. Och sen idag tycker jag kanske det är en jag vill inte säga att det är våra, men Kalmar är bra också. Och är inte vi 100% så kan det se ut så här. Vi måste också någonstans hitta våra 100%. Att det vi kan se lite idag att vi är lite för spretiga just nu. Det är lite för mycket ytor innanför vårat block. Och duellspelet, man kan säga att det är en enkel sak. Men vi måste vara där varje gång Kalmar vinner fler dueller. I både offensiva dueller och defensiva dueller. Och då hamnar du i ett 1-2-läge som i hela banan hela tiden. Och då är det svårt någonstans att hur den spelar så... Det är som basic och där måste vi hitta den kraften igen och komma tillbaka till det och som kollektiv växa in, för det är någonstans med vår identitet som det är många hyllningar nu. Ja, förlåt. Men så är det, så får man blicka framåt. Men att det är spretigt, tror du att det har att göra med att det har byggts ut en del spelare under sommaren och sånt där, eller vad? Nej, alltså det är fotboll. Det ska vara bra över april till november. Det är en väldigt lång period. Det är som är konsten att vara med i en tabelltopp och i vad man nu är, finns tabellen att orka med hela säsongen. Och det kommer att gå upp och ner ibland under säsong. Jag hoppas att detta var våran en nyttig lektion för oss idag. Vad som krävs för oss. Och lära oss de sakerna att det krävs annars att man sitter ihop här nu och sträcker på sig även om man förlorar på 3-0 på hemmaplan, att det går inte att krympa ihop nu och gömma sig, utan det gäller att bara fortsätta att köra och tro på det vi ska göra tillsammans med våra supportrar. Yes, stort tack. Tackar.